Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Aglena, först och främst, varmt välkommen tillbaka. Mm, tack så jättemycket. Berätta om känslan att återvända till Örebro. Nej, men Det är speciellt. Det är som ett andra hem för mig. Och, ja, jag har varit här så länge innan. Och, nej, men det känns verkligen som man ja, kommer hem. så Det, det känns sjukt kul. Första dagen på plats här, hur var det att träffa killarna? Nej, men alltid kul, ny grupp och ganska många kvar sen senast jag var här och sen några nya så det var kul att hälsa på alla. en svensk mästare, hur har firandet varit? Nej, men det, var, det var en bra vecka, hade vi. så det var kul. Kul att vinna framför allt och nej, det var bra firande. Nu när du har vunnit, berätta om liksom känslorna att, att göra det och, och kanske drivkraften att göra det igen. Nej men det blir som om man, om man smakar på något gott så vill man gärna smaka på det igen. Så det, man är otroligt taggad på att dra igång här och det skulle vara sjukt kul att få vinna här i Örebro också. Så, nej det är det vi kör för. Långt kontrakt, du har på för fyra år. Vad är dina förväntningar? Nej men fortsätta driva klubben framåt. De har gjort det bra nu senaste åren här och etablerat sig verkligen som en toppklubb. Så nu är vi verkligen siktet på att vinna och inte liksom vara nöjda av att ta sig till slutspel som lite jag var senast kanske. Eh, nu är det verkligen, ja nu går vi för vinst och ska vara med där uppe hela tiden och det är den drivkraften man har. Jag vet att många örebroare är väldigt glada och har tillbaka något som du vill hälsa till, till alla örebroare? Nej, men det är som du sa innan, alltså Örebro har alltid haft en speciell plats i mitt hjärta. Det, det är här jag fick ja, med förtroende uppe i A-laget och allting och det kommer alltid vara speciellt så det är sjukt kul att vara tillbaka. Härligt Glenn. Vi är jätteglada att ha dig här och ser fram emot att följa din resa här under de kommande åren. Ja, tack.